38-69, là, ça coronane. Ça, est-ce que tu tapes pour A first? Harry, otta comme femme. X, ça dure à 3 comme chouï. Ça lit comme 2 comme femme X. Ça dure à 28 comme 9. Den här är det minst. Så vi gör den till 0 genom att subtrahera med 2,5x, båda led. Så har vi, den här blir 0. Så har vi 6. X är därmed 3,7. Är lika med 28,9. Jag vill x vara ensam så jag subtraherar båda led med 3,7 också så att den blir 0. Så den här är 0 nu. Så har vi 6x är lika med 2,5. Sen 15,2. Nej, 25,2. Här är det. 2,5 och sen 2. 25,2. Vi dividerar båda led med 6. Så har vi x ensam nu då. Så har vi 24. Så har vi 4. Då är det 12 där. Då är det 2. 4,2 är x. Så jag tittar på b. B. Så har vi b där. 7x är där med 5. Är lika med 6x. Den här är minst just nu. Så vi subtraherar båda led med 6x. Så har vi, den här blir 0, så har vi x är där med 5 är lika med 0. Så drar vi båda led med 5. Är 0 nu, så x är lika med negativ 5. Ska vi titta på c. Så har vi 58, så drar jag med 3x är lika med 4x, så drar jag med 5. Då har vi den som är minst. Så där har vi med 3x. Det är 0. Så har vi 58. Är lika med 7x. Så tar vi med 5. Jag vill ha x själv. För sig själv. Så där jag båda led med 5. Då är det 0. Så har jag 7x. Är lika med 63. Vi där har jag båda led med 7. Med 7 så får jag 9 är lika med x. Titta på d. Här har vi 0,5. X. Är där med 6. Är där med x är lika med 10. Så tar jag med x. Men där är minst just nu. Så har jag. Och sen adderar jag den och den samtidigt. Så har jag adderar med x. Addera med x. Så har jag 2,5x. Alltså ett x där. Och en till där. Och 2,5x. Addera med 6 är lika med 10. Den här blir 0. Så tar jag båda led med 6. Jag får bli av med 6 där. 2,5 är lika med x är lika med 4. Dividerar vi med 2,5. Dividerar med 2,5. Kan man göra så här. Om man vill inte använda min räknare. Så dividerar vi med. Dividerar med. 2,5 är samma sak som 5/2. Där är 4 multiplicerar med 2 femtedelar. Då blir det 8 femtedelar. Så x, den här är 1 nu, x är lika med 8 femtedelar eller 1,6.